Hej och välkomna tillbaka. Robert H. heter jag och är analyschef här på banken. Jag ersätter Marcus Almerud här när vi tar emot Henning Sveder som är vd för Transtema Group. Välkommen hit, Henning. Tack, Robert. Ehm. Transtema är ute på en superspännande resa, tycker vi som involverar både organisk tillväxt en del- Transformation och en del förvärv. Så, eh, det ska bli superspännande att höra om det här. Varsågod, Henning. Tack, Robert. Och, eh, det är väldigt kul att få vara här och prata om vår eh, spännande resa. som sagt. Då. Jag är koncernchef på, på Transtema eh, sedan i maj förra året men har varit på bolaget i drygt tre och ett halvt år. De första åren så var jag ekonomichef. Vilka är då Transtema? Jo, lite kort då. Vi har funnits sedan 1997. Vi är ju verksamma inom service, underhåll och installation inom telekombranschen. Eh, har ungefär 1500 anställda idag och är någonstans, taktade någonstans, ungefär runt 3 miljarder. Vi är i Norge och vi är i Sverige. Eh, vi finns över hela Sverige. Jag hävdar utan att blinka att vi når varenda svensk inom en timme eh, på 85 orter. Vi är listade på main market sedan september förra året men har varit på First North sedan 2016. Vi har en ganska stor apparat. Vi gör 300 000 serviceärenden per år. Det innebär att vi har ett par tusen ärenden per dag där vi är ute och bistår våra kunder i fält. Vad är det då vi gör? Jo, men vi jobbar inom telekom och vi är ganska hårt nischade på telekom. Vi bistår våra kunder med hela kedjan från design, planering, installation, service underhåll. Och Vi har också två stycken nockar, en i Kista och en i Gävle, där vi övervakar eh, andra nät. Helt enkelt. Våra kunder är ju såklart de stora telekombolagen i Norden, men också regering riksdag. Vi jobbar med kungahuset. Eh, vi är de enda som levererar service under på kopparnätet idag. så vi har väldigt många eh, förvaltande myndigheter såklart. Men vi jobbar också med väldigt stora bolag i Sverige då. och i Norge. Vi har en ganska enkel vision och jag var med och skapade den här för, för, för två och ett halvt år sedan. Och vi vill bli störst eh, och framförallt bäst på det vi gör i Norden. Eh, och det är som sagt då, installation, service och underhåll. Då. Man behöver inte bli nummer ett i, i volym. Eh, det finns uh, konkurrenter i branschen som omsätter mycket men inte tjänar några pengar. Viktigt för oss är att vi tjänar pengar på det vi levererar. Så vi vill vara, om inte nummer ett, så vill vi vara bäst på det vi gör. Det är vårt stora, stora fokus. Då. Och det är 2030, då. och vi har kommit ganska långt på den resan, eh, som, som Robert sa. Då. Vi har en ganska enkel mission. också. Och Jag var också med och skapade den. Och Som, som tidigare CFO i så vill man ha den här korta elevator pitchen. Då. Vad är det ni gör? Och kunna svara på vi ser helt enkelt till att nätet fungerar. Och vad är det då för nät? Ja, det är ett kopparnät. Det kan vara ett mobilnät. Vi bygger mängder med 5G, vi bygger 4G, vi tar, tar ner 3G. Det kan vara ett fibernät som vi bygger, som man gräver ner i backen. Men det kan också vara elnät eller nät som stödjer infrastruktur såsom laddinfra, laddboxar till elbilar till exempel. Så det är lite bredare då, Se till att nätet fungerar. Väldigt enkelt. Och Varför har jag då världens bästa jobb? Jo, det är för att vi är liksom mitt i den perfekta stormen. Där vi står och går just idag så händer det väldigt mycket saker. Och Det är väldigt väsentliga händelser och jag kallar dem för Och Det första är ju den själva digitaliseringen som sker då, eller kallar det för IoT eller what have you. Det sker ju mängder. Allting ska kopplas upp, allting som blinkar ska mätas. Och Allting som blinkar behöver dels ström men också någon form av fiberkabel. Då. Och där är ju stämma mer och bygger nät då, överallt. Så den vägen fram är, liksom, är ju inte, och det är inte en och Det är något som sker nu och kommer att ske över lång tid. Då. Så det, är det, första. det andra handlar om, om hållbarhet. Alltså, vi är ett hållbart företag. Vi har kommit långt i vår hållbarhetsresa. Jag kommer att återkomma till det. Men är du inte hållbar i ditt företag så är du inte relevant. Då kommer du inte få några uppdrag från mient, så Dels så är, har vi kommit långt på vår hållbarhetsresa. Och vi tycker att det här är viktigt. Men två, hållbarhet i sig driver också massor med arbete för oss. Då. Igen då, du ska resa mindre, du ska kommunicera mer. Ja, det är precis det vi håller på med, kommunikation. Då. Tredje megadrivers jag brukar prata om är ju elektrifieringen. Men vi har idag ett par hundratusen hybrider och eldrivna bilar. Det ska vara två halv miljoner eldrivna bilar 2030. Det finns idag Eh, ett par hundratusen privata laddstolpar, eh, det ska bli 2,5 miljoner tror man då, till 2030. Det finns idag 15 000 publika stolpar, det ska bli 150 000 2030. En jättepotential, tror alla är eh, medvetna om. Där är vi med. Vi kan bygga stolpar, men framförallt kan vi säkra att de fungerar. Vi jobbar ju med service och underhåll. Och när jag är ute och ute kör med min elbil så är det ganska ofta de här inte funkar. Idag är det bara fokus på att bygga, men över tid kommer det också vara fokus på service och underhåll. Och där är vi optimala. Jag har 700 bilar bara i Sverige som cirkulerar hela tiden och löser uppgifter. Det är klart att vi kan hjälpa till att se till att laddstolpar också fungerar. Det är inte exakt inom telekom, men det är i samma nisch, då, lite grann till höger. Så där vill vi vara med och där har vi också förvärvat bolag. Jag återkommer till det. Kommunikation har åkt upp i, i skalan. Jag menar, under, eh, tyvärr, då, som en effekt av ö, ö, pandemin, så har vi suttit hemma och jobbat och kommunicerat nära och kära på, på distans. Och då har Teams och andra möjligheter då skapat eh, möjlighet att prata med våra nära och kära som sagt, och våra arbetskollegor. Och då har vi då säkrat att det här fungerar. Vi är som enda leverantör till Telia i Sverige på service och underhåll deras nätverk och deras fibra, vilket innebär att all kommunikation som sker då är vi med och styr det, för det är vi som säkrar att hela fungerar. Så här har du fyra drivers som inte är en dagslända, utan de är här för att stanna och vi är mitt i detta. Och vi är störst i Sverige då på detta. Jag brukar prata om minidrivers, om det är megadrivers, vad är det då för drivers? Vad är det som händer idag då? Jo, vi ser stora förändringar i marknaden. Vi ser bland annat att telekombolagen säljer ut sina assets. De säljer ut sina stolpar, de säljer ut sina nät, eh, fibernät. Gör någon form av sale and back med stora amerikanska riskbolag. Där kommer vi in. De här nya ägarna har inte möjlighet att, att underhålla och hantera nätet. De vet inte vad de, vet vad de har köpt men de vet inte vad de ska göra. Då kommer vi in och får möjlighet att, att kliva in och bistå dem. Så i den här svansen av den här förändringen så får vi nya möjligheter att, att, att buda på nya affärer. Så det här är en tydlig trend då. Privata nät som är följd av 5G som kommer nu att rullas ut. Så skapas en mängd med privata nät. De stora företagen kommer inte nöja sig med att köra på Telias publika nät. De kommer bygga egna privata nät. De kan vi bygga. Vi kan underhålla de här näten och vi kan också serva och övervaka dem. Pandemin, som sagt, har ökat liksom, kraven på, på eh, kommunikation. Där är vi med. Kriget i Ukraina har tyvärr ökat kraven på säkerhet. Där är vi med. Vi är som sagt en leverantör av kopparnätet sedan många år och då blir våra kunder momentant kunga riksdag, regering. Våra servicetekniker är klassade enligt alla tänkbara olika service, eh, säkerhetsregler. Så vi kan det här med säkerhet. Det spelar oss väldigt bra in också. Eh, och vi upplever att de stora telekombolagen vill ha färre och större leverantörer. Det passar oss väldigt, väldigt bra. Så vad vi gör är Henrik, att vi hittar möjligheter att köpa bolag vi går som ett Transtema till, till de här stora telekombolagen och kan få nya affärer. Så det är det vi ser 2023 och det, är det som driver vår affär just nu. Då. För att komma till vår ambition då, att, att vara ledande i Norden inom, inom telekom vad gäller under och installation 2030 så ska vi göra ett par saker då, och det är själva strategin. Då. Det första är att gräva där vi står. Vi har idag en tillväxt på någonstans 60 procent, var det väl, 2022. Och av det är delen är såklart förvärv. Då. Men 12 procent är organiskt. Så vi gräver där vi står. Det finns jättemycket kunder. Det finns högre demand än supply i marknaden just nu. Så gräver där vi står och gör det lite, lite bättre varje dag. Det är, och det funkar. Det är en bra tillväxt i det organiska, helt enkelt. Då. Nästa punkt på strategin är ju att gå lite lite bredare. Det kan vara immobility, alltså laddinfra. Det har jag har pratat om. Det är världens möjlighet för oss. Då, såklart. Proptivity handlar om inomhustäckning, 5G inomhus. Ni tar er en telefon, ni går in på mål Scandinavia, och den kommer troligen dö. Då. då behöver du säkra inomhustäckningen. Där kan vi bistå. Det är vad Proptivity eller PropTech handlar om. Då. Och Där har vi långa kontrakt redan på rull. Då. SM handlar om site maintenance. Det handlar om att när vi ändå är ute i fält och bistår våra kunder och löser allting som blinkar i en bod. Du har en mast, du har en bod, det finns mängder med apparatur som blinkar. Det löser vi oftast, till exempel för Telia. Det är vi som servar det. Men det finns saker som inte blinkar. Vatten, värme, kyla, vänt, larmlås, what have you? Det kan man också underhålla såklart. Och där har vi tagit ett stort kontrakt med Telia på 15 000 bodar som vi då, när vi ändå är ute i fält, så kan vi serva det också. Site maintenance. Lite grann vänster från vår core, men ligger väl i strategin. Då. Som exempel på nya eh, business areas. Vi har köpt fem bolag. Du nämnde det, Robert, eh, under 2022. Eh, det är väl inte omöjligt att det kanske kommer något mer då. För att komplettera. Jag kommer inte att baka upp det nästa bild. Eh, syvende och sist, då. Vi är inte i Danmark och vi är inte i Finland. Vilket leder med den här bilden. då? Vad är det då vi Har gjort? Har vi köpt fem bolag bara för att det är liksom i skoj? Nej, det finns ju en plan. Då. Och tittar man på en övre bilden, vad gäller Sverige då. så gjorde vi en komplettering inom infrastruktur. Vi vill vara med på laddinfraresan. Vi köpte ett bolag, eh, North Project, för att vara med på riktigt. där. Så det var ett förvärv. Vi saknade nånting inom fixed, fasta nät. Vi saknade inom Coax. Det är en liten nischprodukt. Det är ju det som kom Hem framför allt. Då. Vi köpte bolaget bäck för att komma in där, släcka den vita spotten. men också komma åt en kund. koax eller kom hem, det är ju Tele2. Vi har inte varit inne på Tele2, så vi kommer in på Koax, men vi kommer också in på en ny kund för oss, då, i det här fallet Tele2. Liten nischförvärv, men väldigt, väldigt viktigt. Norge klev in i mars, köpte Testa. De jobbar med fasta nät. Vi saknar någonting inom mobila nät. Vi köpte UBC här då för ett par veckor sedan. Då. Det som är kvar att göra då, eh, under 2023 och vårt fokus, ja, det är service och maintenance i Norge. Att komma in på den här, åt, det här ticket, de här 2000 000 per dag vi har i Sverige. Så vi inte bara eh, lutar oss mot installationerna, utan vi vill ha det här ticket varje dag. Så nu jobbar vi febrilt med att hitta en lösning för att komma in på service och maintenance i Norge i 2023. Sen det som kvarstår är ju Danmark och Finland. Där är vi inte idag, men där finns det också stor potential såklart. Då. Väldigt kort, hållbarhet är viktigt för oss, jag pratat om det kort. Vi har fyra delar. Vi är godkända av något som heter Science Based Target Initiative, vilket alla andra telekombolag nyttjar. Så för att kunna jobba med de stora kunderna och telekombolag så behöver vi ha detta på plats och det har vi. Och vi är först i den kön av, av, av sådana som oss i vår bransch. Då. Det här är väsentligt för oss. Lite kort performance. Ja, jag pratar om kraftig tillväxt. Sen är längst till vänster? Vi slutar året på ungefär 2,5 miljard. Lägger man till förvärvet ligger vi ungefär på 3. Vi har lyckats hålla i vår våran lönsamhet rimligt väl. Det är ett bra tryck uppifrån och nerifrån, när vi ligger på bra nivåer. Vad gäller kassaflödet så kämpar vi med den tillväxten som driver någon form av kassaflödespåverkan. Då. Plus att de förvärven är gjort har liksom en annan mix. Då. Så där har man en delvis negativ trend. Då. Kort, varför ska man då investera i ett då? Jo, jag upplever att vi har en enkel mission. nätet fungerar. Väldigt skarpa är det vi gör. Vi går inte alltför mycket vänster, inte alltför mycket höger. Vi är skarpa är det vi gör och vi är duktiga på det. Det finns en otroligt stor underliggande kraft från våra mega-drivers. De är inte här över natten. De är här för att finnas långt in i framtiden. Och där finns vi med och vi är starkt, har ett starkt varumärke idag. Tittar man på minidrivers Drivers så, så finns det en otrolig skalbarhet. Vi har 700 bilar i Sverige som snurrar. Vi har ett par hundra personer i Norge. Vi kan göra mer på befintlig personal. Vi kan skala vår verksamhet upp och ner vad gäller det som finns i pipan för 2023. Skalbart upp och ner. Vi är absolut marknadsledande vad gäller tillgängligheten i Sverige. Vi når varenda svensk inom en timme. Det är en USP som våra stora kunder gillar. De ringer ett nummer och vi löser egentligen alla deras problem i hela Sverige. Och slutligen så tar vi det här med hållbarhet på, på stort allvar och vi går mot 0% procent CO2, vilket innebär att våra 900 bilar byts nu ut till exempel mot elbilar då, och det gör vi på riktigt. Och sista sliden handlar bara om vad vi har för targets då i det här forumet. Kan det vara bra att prata om det? Jo men Vi eh, vill ha en tillväxt på 10 procent. Förra året var det väl 60 plus eh, inklusive förvärv. I år så ska vi Ligga på eh, ja, 10 plus över tanken. Lösningsmässigt 7 och vi ska ha en leverage på, på under 2. Det var det hela och jag är en minut före till och med. <laughs> <Mycket> <laughs> fast det gick fort. <laughs> Tack Henning. Eh, jättespännande och eh, spännande med bolag som har en så pass tydlig struktur, tydlig strategi och som vet vad man vill någonstans. Det, det, eh, det gör saker och ting enklare för eh, analytikerna att följa ett bolag. Eh, Nåväl, jag, jag tänkte om man, man kunde sätta det här i, om man kan sätta Transtema i kontext av liksom, storlek. Hur stor är marknaderna som ni eh, riktar er emot? Om vi tittar i Sverige, då, primärt. Ja, alltså, alltså, man, man kan, storlek på marknaden är, är svårt att sia om, men, men i, i sak är vi ju inne idag i, i Telia. Utöver Telia har du tre till fyra stora aktörer till. Då. Mm. Där är Vi inte inne. Vi inne. är på väg in på vissa, av de här, de men vi är inte inne där. Mm. Så potentialen är enorm bara inom telekom. Mm. Och utöver det så har du liksom hela den, den övriga affären i form av myndigheter, försvar och annat, då, plus det som händer inom eh, energibolagen. Mm. De flesta energibolagen har ju egna stadsnät. Där är vi inne och bistår, men det finns en enorm potential. Så utan att säga några siffror så är potentialen stor och eh, demand är väsentligt mycket större än supply. Och det säger vi och även våra andra liksom, kollegor i branschen som är där också. Då. Så eh, att, att vi, har, vi har inte brist på att, att, att räkna på, så är det. Och om vi håller oss kvar lite grann vid, vid siffror. Då. Ni, ni hade en organisk tillväxt förra året på, på 12 procent. Ja. Det är ju väldigt högt. Ja. Eh, och, och ett långsiktigt mål på en, en tillväxt på 10 procent men det är en kombination, eh, förvärv och organiskt. Va, va, vad ska man tro över tid att det här... Vilken tillväxt genereras i de här marknaderna? Alltså vi, vi har ju sagt, som sagt, då, över 10 procent, Ja. Men, men ett rimligt krav är väl liksom att, att organiskt... Eh, det krav jag ställer på mina dotterbolag och vd är att ligga på 3 Jag tror det finns mer att göra, men det gäller också att kunna hitta och ta det. Men Det gäller, gäller också att få det, få det lönsamt. När det kommer ut nya stora upphandlingar och folk kommer in och slåss om det, så går ibland lönsamheten ner. Mm. Det är inte jätteintressant. Jag vill inte ta stora kliv i omsättning och inte tjäna pengar på det. Mm. Så vi försöker vara... I och med att vi har för mycket att göra på något sätt då, då måste vi välja våra skott. Och då vill jag välja de skott då som är lönsamma främst då, såklart. Då. Så att eh, det finns en potential som vida överstiger våra liksom, ambitioner, det är min uppfattning. Jag tänkte att ja, vi, vi kan gå in på eh, förvärvsstrategin lite grann också. Ja. Eh, ni, har varit, ni, har, ni har gjort eh, lite förvärv i Norge. Något kompletterande förvärv i, i Sverige? Ja. Eh, eh, är det så att det är först och främst på de här två marknaderna som kompletterande förvärv kommer att göras? Eller eh, är, det, är tiden mogen nu för ett, något eller några större förvärv i Finland, och Danmark? Alltså vi, vi har köpt fem bolag. Vi har kompletterat med någon form av omsättning på 1,1 miljarder kanske, i någon form av run rate. Då. Det kräver ju liksom både omtanke och kärlek att plocka in dem och säkra att det blir bra, att det blir bättre än business caset. Så det jobbar vi med just nu. Eh, och Det är mycket personer också. Det, det där tar tid och kraft. Då. Så det tänker vi på just idag, först och främst att få det lönsamt och leverera mot det vi har sagt i det korta. Då. Sen tittar ju vi och jag specifikt då på nya möjligheter hela tiden och det skulle kunna vara mindre förvärv i Sverige och Norge. Men vi har det rätt bra som vi har det, tycker jag. Då. Och sen är det Norge, Danmark och Finland. Då. Det tar tid för våra bolag. Vi tar god tid på oss. Vi går inte in och budar i finansiella processer. Vi går in i industriella processer och tar tid på oss för att lära känna personerna. Vi köper inte bolag, brukar jag säga, vi köper personer eller management. Och det tar tid. Så det kan ju ta 6-9-12 månader att landa ett sånt förvärv. Men då blir de också bra, Robert. Och det kan vi faktiskt se att det vi har gjort har landat väl. Då. Och det vill jag fortsätta med. Så vi har ingen brådska. Men... Och fem bolag, det, det, det tar kraft, som sagt. Så jag, jag tror inte det blir fem bolag 2023, men, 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 men att, klara att vi, vi ser oss omkring. För vi vill ju växa i Norden. Då. Och ni ryggar inte för... Alltså, det finns ju en... N1 antal exempel på svenska bolag som har, har försökt sig på den danska marknaden, eh, men gått bet eh, litegrann? Alltså, vi har ju en fördel, och det är ju att jag är dansk. Jag heter inte Henning av en slump. Eh, skämt åsido. Menar, Danmark är en tuff marknad, men det är en bra marknad. Eh, och det är klart att det, För oss handlar det om att hitta rätt bolag, och det kommer att ta tid. självklart. Eh, men eh, vi har ju många kunder idag, befintliga kunder, som finns i Danmark. Det är inte så att vi går i Danmark och börjar från noll, utan vi går med våra kunder och de vill ju att vi följer dem. Så att när vi går till Danmark, så handlar det om att hitta någon form, av, någon form av plattform, så som i Norge, när vi hittade Testa initialt. Sen tar vi ju med oss våra kunder. Mm. När vi går in i Norge så handlar det inte om att hitta synergier på kostnadssidan, det handlar om att hitta synergier på säljsidan. Så vi tar med oss Telia till Norge. Vi tar Telenor från S Norge till Sverige. Och Går vi in i Danmark, ja, men då har du de, alla stora players finns ju där, plus TDC. Så vi ryggar inte för det. Uh, Finland är en utmaning, där är helt väldigt duktiga och väldigt stora. Men de har kommit väldigt kort. De har kommit långt på mobilt, men väldigt kort på, uh, på fiber och mm, FTTH och annat. Då. Så där finns det också en potential. Vi, vi får helt enkelt se. Då. Och det tar tid, ja, för det ska bli bra. Vi har gjort fem bra förvärv och jag avser att göra fem ytterligare bra förvärv. Vad är, vad, vad, är, vad är utmaningarna? Förutom att det är utmaning att hitta bolag att förvärva förutom att det är att hålla lönsamheten uppe, och, vad, vad ser du för utmaningar utöver det? I stort? Ja. Nej, men alltså, vi har massor med utmaningar, som alla andra. Det, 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 mm. Våra stora kunder är under press. Telia är under press, det, det känner vi av. Våra UE är under press, det, det känner vi av. Det är svårt att hitta... det, finns, det är en marknad Vi har, vi har ju, vi har ju ett nätverkstekniker, mycket, service tekniker eller multitekniker. Eh, svårt att hitta duktiga killar och tjejer. Eh, det finns inte tillräckligt mycket utbud, så vi får liksom jobba långsiktigt med, med, med skolor och då, för att tillföra ny kapacitet. Så det är en utmaning. Vi jobbar väldigt mycket med, våran, liksom, med ett -tema och vårt Transtema för att behålla vår personal, men, men det är en utmaning. Så Vi har många utmaningar, men vi har mer möjligheter än utmaningar. Det måste jag säga. Men det är klart att, att vi, vi, vi får kämpa för att leverera det vi har lovat, vilket jag avser att göra. En avslutande fråga om, om lönsamhet, då, utan att liksom lämna några prognoser eller gå in på några löften. Hur, hur ska man se på lönsamhet i den här branschen över tid? Alltså, vad, vad är rimliga marginalnivåer att, att kunna leverera? Alltså, om, om du jämför oss med våra kollegor i branschen och andra så, så är 7 som jag har sagt då, som på Ibita, det är ju det är det är, det är liksom ett ganska tufft mål. Våra kollegor omsätter mycket, mycket mer och vissa tjänar inga pengar, och vissa tjänar något mindre pengar. Då. Så att jag upplever liksom att, att 7 är ett mål som jag... Jag har sagt att jag ska, försvara, jag ska nå 7 och jag ska försvara det snarare än driva det i det korta. Då. Vi får liksom kämpa för att och, och bibehålla det och det ska vi göra. Jag, jag upplever att det är ett, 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 ett bra mål och, och det är ett, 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 ett tufft mål och det ska det vara. Eh, det är en bransch med, med relativt sett, sett små marginaler där många kämpar men, men vi gör det bra och det är för att vi har långa relationer och vi har ett jäkligt duktigt team. Vi är ju 1500 som kämpar varje dag Så jag tycker idag tycker att 7 är ett realistiskt, och bra och tufft mål för oss. Då. Och, och, vad är liksom det centrala här? Är det att jobba hårt med pricing? Att inte ge sig in i, i för projekt? Är det effektivitet? Eh, är det liksom ytterligare kostnadskontroll? Vad är klon här? Det korta svaret är ju ja. På all, all, ja, ja. ja. Så, så, det är väl det korta svaret. Då. Eh, jag menar, det, det, det är inte så att våra kunder... Liksom, eh, det är inte, att höja priserna det, det är inte enkelt. Telia är en superbra kund. De är väldigt duktiga på inköp också. Det är klart vi kämpar varje dag, eh, kombinerat helt enkelt. Då. Eh, men, men, men det är inte så att man kan trycka alla kostar vidare hur som helst till våra kunder. Utan Det handlar om att bli lite effektivare och lite bättre varje dag. Och, och det kämpar vi med såklart. Då, va? Så, så, att, så det är egentligen alla delar. Då. Och sen är det ju framförallt också att undvika att ta på sig dåliga projekt. Att de projekt vi tar på oss faktiskt levererar de då. Mm. Och det man lovat. Det, det, det händer ju att det går fel. Det gäller bara att minimera de, de casen. Då. Mm. Så, så, att, så det korta svaret är ja på alla dina påståenden. Härligt. Ja. Då behöver jag att få tacka så hemskt mycket för att du tog dig tid. Tack för efterkommande år. För en jättebra presentation. Tack. Tack.